Vår konsumtion är idag inte miljömässigt hållbar. Vi måste därför ändra vårt beteende och det gäller alla. Forum för miljösmart konsumtion drivs av Konsumentverket och har som uppgift att göra det miljömässigt hållbara till det självklara valet. Detta vill vi göra genom att samla er, aktörer, beslutsfattare, näringslivet, intresseorganisationer med flera, för att just sprida kunskap och goda exempel, underlätta samarbeten och stimulera nya lösningar. Just dessa tre saker är syftet med det här seminariet idag. Jag heter Maria Nyqvist och är beteendestrateg på forumet. Och det är jag som kommer vägleda er genom dagen idag. Jättekul att så många är här idag. Vi är fullsatta och det är även många som följer oss via vår webbsändning. Det är därför vi har kameror här idag. Deltagarlistan på alla som är här idag kommer vi skicka ut digitalt efter seminariet. Vi har ett fullspäckat program idag, så vi vill ha er hjälp att hålla tidsschemat. Vi sparar därför alla frågor till vår frågestund som är sist på dagen. Per Bolund behöver avvika efter sitt framförande, så vi har en liten lucka med ett par frågor till honom om det finns behov av det. Här bakom har vi programmet för idag. Det finns några små justeringar gentemot det program jag skickat ut till er tidigare. Dagens första talare är en basketspelande biolog som har hamnat på Finansdepartementet. Nyligen utsågs han till miljömäktigast i Sverige av tidningen Aktuell Hållbarhet. Bland annat för sin strategi för hållbar konsumtion. Välkommen upp, vår konsument- och finansmarknadsminister Per Bolund. Tack så jättemycket och tack för att ni har kommit hit också. Otroligt roligt att se så många intresserade och engagerade inom det här väldigt roliga fältet. Det är ju jättekul tycker jag att forumet har kommit igång och att det nu finns en arena för alla oss som är engagerade och intresserade och vill bidra till att vi ska få en mer hållbar konsumtion i samhället. Och vi är ju inte ensamma. Vi har ju i högsta grad konsumenterna med oss. Det är väldigt tydligt att svenska konsumenter vill göra skillnad. Man vill vara en del av lösningen. Och då är ju den här typen av mötesplatser, forum, nätverk där man kan dela erfarenheter och kunskaper med varandra otroligt viktigt för att vi verkligen ska få ut mesta möjliga av allas insatser. Så att det är ju väldigt roligt att nu kunna vara med här också på ett av de första eventen som forumet anordnar externt. Och det är precis det här som är tanken, att samla människor med olika bakgrunder, mycket kunskap, kompetens, trevliga människor, väldigt snygga också på ett ställe som vi kan sitta tillsammans och dra nytta av varandras kunskaper och erfarenheter. Så att det känns som nästan historiskt att vi nu verkligen kickar igång arbetet för full fart i forumet. Forumet är ju tillkommet på uppdrag av regeringen och vi tyckte att det behövdes helt enkelt ett nav för att samla allt det spännande och kreativa och glödande arbete som nu pågår omkring hållbar konsumtion. På företagsnivå, på organisationsnivå, kommuner som går före och hittar vägar och många andra myndigheter och inte minst forskning och kunskapsutveckling på universitet och högskolor. Och där ser ju vi att det här forumet verkligen kan spela en dynamisk roll. Det är också en del av vår bredare strategi för hållbar konsumtion. Och anledningen till att vi satt igång det arbetet är ju att vi ser att där har vi en stor utmaning för Sverige som land. Ska vi nå de miljömål som vi har satt upp gemensamt? Ska vi nå de internationella målen i Agenda 2030? Ja, då kommer vi inte att komma hela vägen fram om vi inte också börjar att arbeta med och diskutera hur vi agerar som konsumenter och vilken effekt vår konsumtion får, inte bara inom vårt lands gränser utan faktiskt på global arena. Och jag tycker ju att det här känns som en väldigt bra start för forumet. Att vi också samlas under den här parollen att det ska vara lätt att göra rätt. Att det miljösmarta valet också ska vara det enkla och självklara valet. Och att vi också börjar redan nu här i första steget att forska lite grann i vilka verktyg och redskap som vi kan använda för att göra den här resan till den hållbara konsumtionen så smidig och enkel och effektiv som det bara är möjligt.
Strategin för hållbar konsumtion är ju ganska bred. Vi ser ju att det finns ju inte ett enda en silverkula som man säger i USA som löser alltihopa, utan vi måste jobba med många olika delar. Öka kunskapen så att vi vet mer som konsumenter och har den information vi behöver för att kunna agera medvetet. Det handlar om att också stimulera fram hållbara beteenden. Ofta så är det ju svårt som konsument att agera om man inte har alternativen framme, man inte kan välja det hållbara, men leverantörerna kanske inte vill heller leverera om man inte vet att konsumenterna är på banan, och att någonstans börja lösa upp det där moment 22 som man riskerar att hamna i är också viktigt. Det handlar också om att effektivisera resursanvändningen, att vi ska helt enkelt använda de kollektiva samlade resurserna i samhället så effektivt som det bara är möjligt. Och där lägger vi också in resurser. Och sen handlar det ju om att fokusera på de områden där vi som konsumenter faktiskt har störst påverkan. Och där vet vi ganska väl att det handlar om de fyra bena. Det handlar om bilen, biffen, bostaden och börsen. Det vill säga, hur transporterar vi oss? Hur bor vi? Vad har vi för kosthållning och hur produceras våra livsmedel? Och också hur vi investerar våra resurser. Och på alla de fyra områdena så kan ju vi som konsumenter faktiskt göra stor skillnad. Och det roliga är att vi börjar ju faktiskt också att göra det. Vi ser hur konsumentbeteendena nu förändras i Sverige. Och det är ju väldigt roligt att se. Vi har ju försökt att göra flera insatser, startat upp ett forum för hållbar konsumtion och ge uppdrag till Konsumentverket. Men vi börjar ju också att ändra de ekonomiska spelreglerna. Till exempel genom att sänka momsen på reparationstjänster så att det som är mest hållbart att använda våra prylar och resurser så länge som möjligt också blir det som är ekonomiskt rationellt. Och införa ett repavdrag för att det ska uppstå en ny bransch där det lönar sig att få hem någon som reparerar tvättmaskinen eller kylskåpet när någonting har gått sönder istället för att bara hiva iväg och köpa nytt. Det här är ett sätt att försöka ändra de ekonomiska spelreglerna så att just det hållbara också blir det lätta valet. Forumet är ju ett nav som jag sa i det här arbetet, och där handlar det just om att sammanföra kompetenser, föra de här spännande samtalen och diskussionerna, att gemensamt försöka tänka ut de nya tankarna framåt. Men också tycker jag att forumet har en uppgift att lite grann hålla ångan uppe i den här samtalen och diskussionen och se till så att det hela tiden kommer ut ny stimulans till den diskussionen som behöver föras. Jag tror att när jag ser på alla människor som gör insatser så är man ofta lite isolerad inom sitt företag eller sin organisation, och man behöver ha det här utbytet, samvaron med andra, tänkandet gemensamt för att man helt enkelt ska komma till sin fulla rätt och få en potential möjlighet att göra skillnad. Det är ju som, precis som vi hörde här från inledaren, att vi har ju idag ganska lätt att konstatera en ohållbar konsumtion. Nästan oavsett hur man mäter så har vi ganska stora utmaningar. Mäter man i fotavtryck så har vi ungefär en konsumtion som ligger mellan 3 och 4 jordklot. Där är vi ganska säkra på att vi nog bara har ett jordklot ändå att använda oss av, så att någonting behöver förändras. Vi passerade just nu enligt ett annat sätt att mäta overshoot day i Sverige. Så redan nu i mars så har vi konsumerat upp de resurser som planeten egentligen förser oss med. Och lever under resten av året på kapitalet, kan man säga. Utarmar planetens resurser. Det här är ju varningssignaler som vi behöver ta till oss. Och där tror ju vi att det är tydligt att konsumenterna faktiskt vill bidra med lösningarna, men att vi också behöver ge bättre stöd. Vi behöver helt enkelt göra det lättare för konsumenter att agera miljösmart. Det finns en grupp som alltid är beredda att gå före, även om det kostar i tid och resurser. Men ska vi ändra de stora konsumentmönstren, ja, då måste det helt enkelt vara enkelt och smidigt att agera hållbart och miljösmart. Och där tror jag att det finns väldigt mycket vi kan göra. Och bland annat därför så gav vi ju uppdrag till Konsumentverket att arbeta med att också stimulera hållbara konsumtionsmönster. Att inte bara till exempel se att vi har vår konsumenträtt, utan faktiskt också hjälpa konsumenterna att göra den ändring som vi ser att man vill göra. Och det är också därför som vi har gett i uppdrag till forumet och Konsumentverket att börja arbeta med nya verktyg. Och där är ju det som är temat för dagen, nudging, eller att använda beteendevetenskapliga metoder. Mycket spännande, hett diskuterat, mycket omtalat exempel på verktyg som faktiskt kan öppna helt nya möjligheter. Och jag tycker att det är otroligt roligt att se hur snabbt utvecklingen går på det här området.
Det kommer nya rapporter hela tiden som visar på vilken potential som finns i den här typen av åtgärder. Internationellt från andra länder där man kanske har kommit lite längre på resan än vad vi har gjort i Sverige. Men också exempel från Sverige som visar på att med ganska enkla intuitiva metoder så kan man få till ganska rejäla beteendeförändringar. Och i slutändan kommer man upp med någonting som är bättre både för samhället gemensamt men också faktiskt för individen som känner att man bidrar till någonting som är bättre. De här rapporterna visar också på att nudging och beteendevetenskapliga metoder kan hjälpa oss att använda våra gemensamma resurser mycket mer effektivt. Att till exempel våra skattepengar gör mesta möjliga nytta. Och också att nudging och beteendevetenskap kan komplettera de redan befintliga metoderna som vi har använt länge för att få ett mer hållbart samhälle. Till exempel lagstiftning och skatter och liknande. Och det är klart att med en bredare verktygslåda där vi har många olika åtgärder som vi kan ta till, att då är det lättare att träffa rätt och hitta den mest verkningsfulla metoden för att få till den förändring som vi vet behövs. Det är ju ganska kul när man tittar på de här exemplen och jag blir ofta inspirerad när jag läser de här beteendevetenskapliga forskningsfallen. Och ofta överraskad också över vilken enorm effekt det kan få med egentligen åtgärder som vi nästan inte märker i vår vardag. Man hade till exempel problem med nedskräpningen i Köpenhamn som vi har i de flesta städer och funderade över hur kan man göra skillnad och genom en sån enkel åtgärd som att sätta upp gröna fotspår till papperskorgarna på gatan så minskade man nedskräpningen med uppåt 50% på Ströget i Köpenhamn. Ingen som kan tycka att det är någonting som intränger i ens personliga integritet eller är på något sätt ett problem. Men däremot intuitivt så hjälper det oss att hitta vägen till papperskorgen. Och vi alla får en trevligare stad och mindre nedskräpning. Och dessutom behöver lägga mindre pengar på att plocka upp skräp efterhand. När skolor i Sverige eller hotellkedjor börjar använda mindre tallrikar i sina serveringar så visar det sig att människor anpassar hur mycket mat man tar efter tallriksstorleken snarare än efter magen. Och när man då har en mindre tallrik då tar man mindre mat och matsvinnet minskar med någonstans mellan 20-30% genom en så enkel åtgärd. Och det är ingen som hindrar en att om man är väldigt hungrig ta en tallrik till och få mer mat om man nu vill det. Men däremot så genom den enkla förändringen så förändras våra beteenden ganska radikalt och vi får en stor miljönytta av det. Eller när man i såna här bespisningsbufféer börjar att flytta om matvarorna så att man till exempel sätter det gröna först i linan och köttet sist så ökar användningen av grönt och frukt med upp till 100%. Det kan leda till en fördubbling av hur mycket frukt man tar i bespisningen. Och konsumtionen av kött kan minska med någonstans uppåt 20% i vissa fall. Och det här är också ett exempel på, är jag nu en inbiten köttälskare? Ja, men det är klart att då kan jag gå till slutet och plocka på mig mitt kött. Det inskränker inte egentligen min frihet, men den här enkla turordningen påverkar ändå mig när jag konsumerar. Och det leder faktiskt till en konsumtion som både är bättre för planeten och faktiskt också för min egen hälsa. En typisk sån win-win-lösning. Så att det finns väldigt roliga exempel och kreativiteten kan ju tillåtas flöda här. Jag tror att det finns många exempel som vi fortfarande inte har sett men som skulle kunna göra stor nytta i våra samhällen och också för oss som individer. Och den utvecklingen ser jag ju fram emot och hoppas att ni också vill vara med på den resan. Det viktiga för mig är att nudging, de här metoderna som vi pratar om, det innebär inget förbud. Det innebär inte att vi tvingar någon att göra en viss åtgärd. Utan den individuella friheten finns alltid kvar. Man ska alltid kunna ge uttryck för sina egna preferenser. Men vi får just stöd på vägen. Det intuitiva, det som blir lättast att göra, blir också det som faktiskt är bäst för både oss som individer och för samhället. Det kan ju också kännas betryggande att vi är ju inte på helt otrampad mark utan det finns ju ganska gedigen forskning som stödjer oss. När vi nu pratar om nudging så rör vi oss i Nobelprissammanhang så att vi är ju på en väldigt hög vetenskaplig nivå här också. Richard Thaler fick ju Nobelpriset för sin forskning här och innan dess också fick också Daniel Kahneman som också har forskat omkring beteendevetenskap och hur vi agerar som människor inom det ekonomiska systemet, Nobelpriset. Så att vi har ju också rejält med kunskaper och erfarenheter att luta oss mot när vi för den här diskussionen vidare. Jag tycker att det här är ett väldigt roligt tema och jag ser fram emot att kunna följa. Jag kommer tyvärr inte kunna vara med, det hade jag gärna önskat och lyssna på alla de här spännande föredragen. Men jag kommer ju kunna följa dig efterhand också på nätet och jag kommer
fortsätta att vara engagerade i de här frågorna, för jag tycker att det här är otroligt spännande exempel på hur vi kan hitta vägar för att helt enkelt göra det som vi vet att vi som konsumenter egentligen efterfrågar, det vill säga hjälpa oss att vara en del av lösningen på miljöutmaningarna. Det är ju ett välfyllt program och väldigt spännande frågor, så att jag är helt säker på att ni kommer ha en väldigt spännande dag här, och ser också fram emot att få ta del av era diskussioner och inspel. Så jag hoppas att ni bidrar här och är kreativa och kommer med bra exempel och idéer och lösningar. Men hoppas ni får en väldigt rolig och givande dag, och sen ser jag fram emot att fortsätta att verka för er, för det som Mr. Thaler brukar säga, nudging for good. Och jag tror att det är det som vi ska ha som slutmålet för det här seminariet och vårt arbete. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack. Vi vill räcka en liten gåva till dig. Trevligt. Med smaker från Värmland, från lokala producenter. Även fast du är vår uppdragsgivare, så vill vi ändå räcka en liten present. Vad fint, tack så jättemycket. Tack. Har vi några frågor till Per, så har vi ett par minuter. Ja. Kommer det att komma några större medel till den här typen av åtgärder? Jag vill fråga om det kommer att anslås större medel från regeringen för den här typen av åtgärder. Det är ju, vi har ju avsatt pengar till forumet för miljösmart konsumtion, och där har man ju resurser för att till exempel anordna så här spännande seminarier, bjuda in talare och kunna föra diskussioner. Sen när det gäller de individuella insatserna, så har vi nog betraktat det som mer som att det ligger inom de befintliga ramarna. Och mycket av den forskningen och de analyser som har gjorts visar ju också på att nudging faktiskt kan frigöra resurser. Det kan göra att sånt som vi gör idag till en hög kostnad istället kan göras med mycket enklare och smidigare medel. Så att vi har nog inte sett att i första hand i alla fall att det är där som flaskhalsen ligger, att det fattas medel. Utan vi tror att det framförallt är att sprida goda exempel, att få fram kunskaperna om hur man kan arbeta, som har varit liksom låsningen. Och då tror vi att forumet och att vi nu arbetar med att ta fram den här kunskapen kommer att göra stor nytta. Men det är klart att vi följer utvecklingen, och är det så att det behövs stimulansmedel, så är det någonting som vi får överväga. Tack. Någon ytterligare fråga innan vi går vidare? Då kör vi på nästa talare, och det är David Andersson. Tack så mycket, Per. Tack så jättemycket.